Det är verkligen säsong för sparris just nu och den finns ju i massvis med former. Jag tycker den här gröna sparrisen är godast. Jag brukar skala den lite granna försiktigt sådär. Och sen till sparris tycker jag det godaste som finns är ju bara löskokta ägg. Och har man en äggkokare, den här har jag faktiskt fått lära mig använda idag. Här häller man på så mycket vatten man behöver till äggen. Det finns också en liten, kolla, pigg här. Man bara pickar dem här. Det är alltid kul att göra grejer första gången. Och sen häller jag bara på den rakt i här. Det bästa av allt med den här är att det bara finns en knapp. Till de löskokta äggen så ska jag göra blancherad och sorterad sparris. Och det låter mycket mer komplicerat än vad det är. Det är alltså kokt sparris som man kyler av snabbt och sen steker man det lite smör. Så ta sparrisen, lägg ner det i kokande vatten. Sen när den har kokat så lägger man ner det i iskallt vatten. Och sen kan man då smaksätta. Jag tar lite grön chili, färsk persilja. Och sen tar man sparrisen ner här i. Och som ni hör nu, äggen klara. Sparrisen. På med de löskokta äggen. Lite grovhackad persilja. Och sen är det gott med lite riven ost. Sparris, löskokta ägg, persilja, lite chili och parmesan. Där är våren på en tallrik.